här är tredje gången som Jon Orum finns på listan med Let Me Love You. Och idag så är han tvåa, precis som förra gången. Jon, är det så enormt stor skillnad mellan det du gör nu och det du gjorde som gitarrist i Europe? Nej, det är egentligen inte. Den här är lite mer gitarrbaserad, lite tyngre rock då. Gått tillbaka lite grann till rötterna. Så man hör vissa spår som influerat från Led Zeppelin till exempel. Mm. Och det är det att jag får sjunga själv också då, kunna skriva allt material själv. Och så. Har det varit en svår utmaning det här att du ska debutera som solosångare samtidigt? Nej, jag tänker inte på det på det sättet. Liksom. Jag spelar bara musik för att jag tycker att det är kul och sen så går det bra så jag är glad över det. Liksom. Men jag går inte och tänker på att jag ska göra en karriär här och slår ni inte igenom där så går jag inte och gräver ner min grop för det. Liksom. Utan jag spelar musik för att det är kul och sen om det säljer bra så är jag glad för det. Du älskar att spela gitarr på scen inför stora publiker, men du tycker inte om det som finns runt omkring i popstjärnelivet med fotograferingar och massor med intervjuer och sånt där. Det måste vara ett svårt dilemma, för det hör ju ihop. Mm. Det är så. Det är baksidan av det hela, tycker jag. Jag tycker det är fruktansvärt jobbigt. Eller tråkigt framförallt, att hålla på att göra intervjuer och hålla på att fotosessions. Hur är den här intervjun, tycker du, i tråkighet om ni jämför? Lika tråkig som alla andra. Tack ska du ha. Tackar.